Jan Håkansson, som under drygt 40 år har byggt upp Blenta-gruppen. Fadern startade Blenta kycklingkläckeri som omsatte 60 miljoner kronor och hade 20 anställda när Jan tog över. Verksamheten växte med Guldfågeln, med slakteri för närliggande hönsfarmer. Engelska Kalkon införlivade sen och ett tiotal butiker har lyft fram företagets över 80 olika kalkonprodukter. Bolagen har idag cirka 800 anställda och 1,5 miljarder kronor i omsättning i Sverige. Det är en fantastisk utmärkelse. Och det är trevligt inte bara för mig utan för min familj och för företaget framförallt. Det är individerna i företaget som har gjort det här. Finns det något råd du skulle vilja ge till unga entreprenörer som står i startgroparna? Ja, framförallt så behöver de ju en mentor, det är många som har sagt för mig. Men de behöver också ekonomisk kunskap, det vill säga någon mentor, någon hjälp på den ekonomiska sidan. För det är nog det värsta. Man kan ha goda idéer, men var finns pengarna? Du måste vara rik egentligen, eller ha gott om kapital för att kunna förverkliga en idé. En stor applåd för alla.